Hej, hej. Hej. Vad heter du? Malin heter jag. For you I was a flame. Love is a losing game. Five story fire as you came. Love is a losing game. One I wish I never played. Oh, what a mess we made. And now the final frame. Love is the losing game. Played out by the band. Love is a losing hand. More than I could stand. Love is a losing hand. Ska vi gå till omröstning? Jag säger nej till det. Jag säger nej. Jag skulle vilja säga ja, men jag tror på dig till nästa år, fröken. Ja, tack så mycket. Så du säger... Ja, vad tror du att jag säger? Jag säger ja till nästa år. Ja, okej, okay, ja nästa år. Ja. Han har svårt att säga nej. Jag kan inte säga nej, men det var ett bra sätt för mig att säga Tack för att du kom. Tack ska du ha. Tack för att du kom.